Tillsammans kommer vi kunna att möta dessa svårigheter. Stockholms prioritering är klar och tydlig. Vi vill begränsa smittspridningen och vi vill skydda riskgrupper. Vi vill få våra verksamheter att fungera och vi vill att informationen ska nå ut även till de som har bristande språkkunskaper. Det är ju inte bara välfärden och samhället som nu lider utan också många småföretagare. Därför är det viktigt att vi också gör insatser för att också näringslivet och de mindre företagen ska kunna leva vidare. När nationsgränsen nu stängs i Europa och världen är det än viktigare för oss borgmästare och städer emellan att utbyta erfarenheter. Att vi ser utöver både nationsgränser och partigränser och att vi samarbetar kring goda initiativ för att kunna möta den svåra tid som står framför oss. Tillsammans kommer vi kunna att möta dessa svårigheter. Tillsammans kommer vi att kunna agera så att vi blir starkare. Och det kommer att behövas och det här samarbetet kommer att behövas lång tid efter att det här viruset har passerat.